har vi varit hos läkaren. Alice är ju betydligt piggare nu och inte lika grinig längre. Så hon står och river i sitt rum. Läkaren typ dumförklarar mig. Och menar på att hon var i en fas. Och det var ju det som jag trodde att hon var. Men man vill ju alltid kolla ifall att det är någonting. För om det är något så ska hon ju inte ont. Men han menade på att vi har bara haft tur som har fått sova. Och vi ska inte klaga på våran sömn. Då blev jag jäkligt arg. Men det sa jag inte.